Så jätteroligt att se alla här i den här salen på Vreta kloster. Välkomna är ni allesammans och välkomna är alla ni som ser oss digitalt via en länk. Ja, idag så här mitt i Sveriges innovationsvecka så kan väl inget vara bättre än att hålla grand final och prisceremoni för vår innovationstävling AgTech Challenge. En tävling som har pågått under drygt 1,5 år. Och jag som säger det, jag heter Maria Norfalk och jag är styrelseordförande i Hushållningssällskapens förbund. Och vi är då projektägare till den här innovationstävlingen. Och vår roll i Hushållningssällskapets förbund är ju att företräda och samla landets 15 hushållningssällskap. Och varje hushållningssällskap är då en oberoende kunskaps- och medlemsorganisation. Vi har alla ett gemensamt varumärkeslöfte. Kunskap för landets framtid. Och då förstår ni, med det löftet så känns det extra glädjande att stå här och vara projektägare för AgTech Challenge. Och den här tävlingen har ju möjliggjorts genom att vi har fått finansiering via landsbygdsprogrammet. Och jag vill tacka särskilt Jordbruksverket för gott samarbete under hela det här projektets genomförande. Jag vill också rikta ett tack till våra partners som är många. Det är ATL och Lantmannen, det är Handelsbanken, Dataväxt, Lantmännen, Almi, Nyföretagarcentrum och här Vreta kluster. Utan er partners hade inte det här projektet gått att genomföra. Ja, innovation, förnyelse, att införa en nyhet. Det kan ju innebära så många olika saker. Det kan till exempel vara att förenkla ett arbetsmoment. Det kan vara att förändra en process. Att förebygga en skada. Att göra ett teknikbyte. Eller varför inte helt enkelt ge en ny möjlighet till någonting som vi inte trodde fanns eller inte gick att genomföra. Så målet med den här tävlingen, AgTech Challenge, har ju varit att utveckla koncept för att hållbart öka företagens lönsamhet. Och tävlingen har varit nationell, öppen för företag, forskare och studenter. Och den har riktat sig till lantbruk, trädgårdsnäring och rennäring. Så vi hoppas nu att AgTech Challenge har lagt grunden för nya produkter, nya tjänster som på olika sätt kan bidra till utveckling och hållbar lönsamhet framöver. Och snart ska ni få veta vem vinnaren är. Men först är det lite annat program. Så jag börjar med att lämna ordet till Johan Hedestad som är vd här på Hushållningssällskapet Östergötland. Tack Maria. Ja, hej säger jag också och hjärtligt välkomna till Östergötland. Jag heter som sagt Johan Hedestad och är vd för Hushållningssällskapet i Östergötland. Det är lite svårt att berätta om en verksamhet på 3-4 minuter, men jag ska försöka göra mitt allra bästa. Östergötland är ju ett vackert län tycker vi som är östgötar. Vi har två trevliga symboler. Vi har vårt vapenmärke med gripen på. Och vi har blåklinten som är en väldigt vacker blomma för vissa och för andra så är det ett ogräs. Jag tycker i alla fall att den är vacker i vas, men på fälten vill man inte se den. Östergötland består av nästan 500 000 invånare och det bärs upp. Länet bärs upp av 13 kommuner och vi ligger i mitten av Östergötland. Alltså vår verksamhet ligger precis i centrum och våra kunder ligger runt om då. Vi består ju av 15 olika hushållningssällskap, allt från norr upp till söder. Och det finns ju regionala skillnader på varje sällskap och vi försöker att nyttja de
delar som finns i varje region på bästa sätt. Så därför har vi lite olika innehåll också. Här i Östergötland så har vi mer fokus på spannmålsproduktion, både på ekologisk och på konventionell spannmål. Och där försöker vi göra affärer runt det här då, mot våra kunder och medlemmar. Östergötland var ju grundat 1813 och det var Karl den trettonde som har skrivit ett brev till de olika landshövdingarna och vädjade om att starta upp sällskap runt om i Sverige. Det fanns redan ett antal sällskap innan. 1791 så grundades det första sällskapet på Gotland. Men som sagt, 1813 då grundade vi Östergötland. Och våran organisation då, vi har ju rådgivning och vi har försöksverksamhet. Och 50% ungefär av våran personal sitter här på klustret och resterande sitter uppe på Vreta kloster, på klostergården där. Vi är 26 anställda så vi är absolut inte det största sällskapet i nationellt sett utan vi är ju ett av de mindre kanske. Men vi har väldigt högt anseende och väldigt duktiga rådgivare i vår organisation. Och en väldigt bra försöksverksamhet också. Ja, vi jobbar ju med, som sagt med försöksverksamhet både regionalt, nationellt och ja, med olika försök. Och vi har även en egen jordbruksverksamhet. Som vi brukar ungefär 220 hektar, varav 80 hektar är omställt till eko. Sen har vi lite olika typer av rådgivning. Vi har rådgivning inom konventionell spannmålsproduktion och även ekologisk. Och vi har rådgivning inom miljö och ekonomi. Och sen har vi även markkartering. Ja, jag säger igen. Hjärtligt välkomna hit och det var en väldigt snabb inblick i vår verksamhet. Tack så mycket. Jaha, Maria Kjellming heter jag. Jag är vd för Vreta kluster och jag vill hälsa er allihopa varmt välkomna hit. Både ni som är här på plats och ni som följer oss via länk. Jag hoppas att ni som sitter på länk riktigt känner den här festliga stämningen som vi har här, den förväntan som ligger i luften. Hoppas jag går igenom rutan. Vi befinner oss alltså på Vreta kluster strax utanför Linköping. Här finns en företagspark med ett 30-tal företag inom jord, skog och livsmedel. Här sysslar vi också med innovation och utveckling. Och vår uppgift är att föra samman människor, få idéer att födas och få idéer att växa. Och därför känns det extra kul för oss att få vara en partner i AgTech Challenge. Vi är också jättestolta för att få vara värd för den här högtidliga prisutdelningen. Så än en gång varmt välkomna hit allihopa på plats och på länk. Så då vet ni var vi är och att vi befinner oss i hjärtat av Östergötland på Vreta kluster. Och nu så kommer det här spännande eftermiddagen att ta sin riktiga start. Och vi är fyllda av förväntningar. Och då är det viktigt att man har två stycken moderatorer som håller ordning på hela den här programpunkten. Och då har vi Cecilia Ryegård som är ordförande i styrgruppen. Och i vanliga fall är du ordförande i hushållningssällskapet Västra. Och så har vi Bo Selerud som har varit ordförande i juryn. Och det har han varit ganska länge men han är alldeles ny i rollen som ny förbundsdirektör för hushållningssällskapets förbund. Så härmed får ni ta över rodret. Ja. Tack så jättemycket för det. Det ska bli väldigt, väldigt roligt att få guida er igenom den här eftermiddagen. En spänningens eftermiddag. Vi har så mycket roligt att se fram emot. Och det är jättekul att känna den här atmosfären i rummet. När alla ser fram emot vad som ska hända. Det kommer nog bli tårar av glädje, tårar av annat. Och det är jättekul att träffa er allihopa. För vi har bara sett överdelen av varandra innan.
Vad säger du, Cecilia? Ja, jo, men precis. Det är ju många här som man träffar för första gången som vi ändå haft jättemånga möten med för att styra ihop det här helt enkelt. Det har varit väldigt mycket arbete bakom kulisserna. Jätteroligt har det varit och det känns väl helt naturligt att en 200-åring aktör som hushållningssällskapet driver någonting som innovation inom lantbruk som vi ju faktiskt gör här då. Så det känns väldigt, väldigt bra. En liten praktisk fråga ska jag också inleda med och det är att vi kommer ha en mentimeterundersökning i slutet av som vi kommer gå igenom i slutet av den här dagen och den får ni gärna gå in och börja skriva på redan nu så att ni hinner med det. Och det är helt enkelt bara att logga in på menti.com och sen slår man in en kod och den koden kommer dyka upp här flera gånger under dagen. Men annars är det 83 66 42 58 och jag kan förstå om ni inte kommer ihåg det i huvudet nu. Men det är som sagt 83 66 42 58 och det kommer komma igen. Ja, men ja. Då är det dags för att ta upp. Då börjar vi. Då drar vi igång eftermiddagens program. Agtechs challenge egen eldsjäl. Hon älskar kunskap. Hon älskar utveckling. Hon älskar förbättringar. Hon har jobbat offentligt. Idéburet. Jobbat i näringslivet. Utbildad, certifierad projektledare. Och det är vi jätteglada för. Har med bravur drivit oss genom det här projektet. Ända fram till där vi står just nu. Så varmt välkommen. Ulla Frisk. Ja, så står vi här idag. Helt fantastiskt. Jag har ju haft det stora nöjet att vara projektledare för Agtech Challenge. Och jag tänker berätta lite grann om historien om Agtech Challenge för er innan vi kommer fram till crescendo så småningom. Och så här har det gått till. Det var en utlysning från Jordbruksverket som kom 2019. Och vi hade vår utvecklingsledare Niklas Bengtsson som gjorde en ansökan. Och efter ganska många kompletteringar fram och tillbaka har jag förstått så kom det ett beslut. Och beslutet sa att Hushållningssällskapets förbund skulle få driva ett projekt. En teknik innovationstävling. Och vad hände sen? Då kom jag till. Och jag kom till då i juni 2020. Ingen erfarenhet från de gröna näringarna. Förutom morfar som faktiskt var bonde. Och vet ni vad? När jag gick på gymnasiet, då jobbade jag faktiskt som kolloledare på 4H-gård. Så det är min erfarenhet av branschen. Jättespännande att komma till den här världen. Det var lite knepigt, naturligtvis. Och varför blir det knepigt? Det är ju därför att man känner inte organisationen. Man har inte något naturligt kontaktnät. Men vi fixade ändå en organisation. Och den organisationen den var klar någon gång i augusti. Och den har då bestått av Andreas Mårtensson, Pernilla Sjögren, Camilla Söderlund och Bo Selerud och Magnus Eriksson. Och vi hade faktiskt tur för vi hann träffas två gånger fysiskt. En gång på Drottninggatan 95 i Stockholm och en gång här på Vreta kluster. Och det gjorde vi i augusti. Och då sa en av deltagarna till mig så här, nej Ulla det här går inte, det går inte. Det är alldeles för mycket vi ska göra på alldeles för kort tid. För då hade vi ritat lappar runt hela väggarna vad som skulle hända i projektet. Sen har vi haft en styrgrupp. Och den styrgruppen har jag faktiskt träffat för första gången idag. För vi har bara träffats digitalt. Och det är Cecilia Ryegård, det är Karin Ahlberg Eliasson. Och det är Sven Norup. Hej Sven. Och sen har vi också Charlotte Norman som tyvärr inte är här idag. Men vi har aldrig träffats fysiskt. Vi har bara haft digitala möten och det har gått jättebra. Så här är det ju då. Ska man ha en tävling så blir det ganska platt om man inte har priser. Det blir ganska tråkigt. Man måste ju locka med någonting. Och Jordbruksverket har regler som säger att man betalar inte ut priser. Så det var min eminenta uppgift att få fixa partners. Och då sa min kära ordförande i styrgruppen så här. Det går aldrig. Det är corona nu. Det går inte Ulla. Det funkar inte. Men vad hände? Vi har fått världens bästa partners. Och som Maria sa förut.
Vi hade inte klarat det här annars. Det här projektet hade inte blivit av. Så det är otroligt viktigt med våra partners. Vi hade ett väldigt hårt arbete hösten 2020. Det var mycket som skulle komma på plats. Det var själva konceptet, hur ska tävlingen gå till? Vad har vi för regler? Juridiska aspekter, grafiska aspekter, kommunikativa aspekter som vi fick jobba ihop och komma fram till. Så gjorde vi en utlysning och den gjorde vi i oktober. Och efter en vecka så hade jag fått 3 ansökningar. Då sov inte jag på nätterna. I mitten av november så hade det kommit 7 ansökningar. Då hade jag möte med Lina och Theodor. Vad sitter ni där? Hej, våra fantastiska handläggare från Jordbruksverket. Och så sa de, va? Har du redan fått 7 ansökningar? Jag tänkte, nu är de bara snäll mot mig för att jag är lite ny i den här världen. Ulla, alla ansökningar kommer sista dagarna. Okej. Okay. Och det fanns ett krav från Jordbruksverket att vi måste ha 15 team som skulle samarbeta. Och jag tänkte, det här går inte. Det kommer aldrig gå. Det här är helt hopplöst. Det är kört. Så tänkte jag. Vet ni hur många ansökningar vi fick? 51 stycken. Och 75% av dem kom de 4 sista dagarna. Sista dagen satt jag hemma så skrek jag nästan så här till min man. Jag vill inte ha fler. Det går inte. Jag orkar inte mer. Tävlingsjuryn kommer aldrig att klara det här. Det kommer inte gå. Det är så hög kvalitet på de här. De är så duktiga allihopa. Hur ska det gå? Så vi tillsatte en tävlingsjury som har bestått av Bo Selerud som ordförande. Vi har haft Johan Ocklin som tyvärr inte är här idag tror jag. Nej. Vi har haft Charlotte Norman. Nej, har vi inte haft. Nu ljög jag. Vi har haft Kristina Yngve och Helena Silvander har vi haft. Och vi har haft... jag måste kolla bakom. Lilian får jag inte glömma bort. Och Ulrik från banken. Och så naturligtvis Helena Oskarsson. Många har det varit. Och ingen av dem förutom Bo och jag har träffat heller någon gång. Har jag glömt den? Ja, men Peter Annas har jag ju glömt. Det går ju inte. Det här gänget fick ju ett väldigt tuff uppgift. Att gå igenom 51 stycken tävlingsbidrag. Och jag gjorde så att jag tvättade dem så de fick se bara namnet och så fick de se beskrivningen. Och vi träffades enbart digitalt. Vid 4 tillfällen träffades vi. 4, 9 och 16 december på digitala möten. Och vad gör man när man ska läsa på och man ska rösta på bidrag? Då måste man hitta på digitala verktyg. Så vi fick ju snabbt börja använda Forms och vi fick börja använda Power BI. Och då lyckades tävlingsjuryn få fram 15 stycken. Och alla de här 15 är ju vinnare. 15 av 51. Som fick tävla vidare. De här 15 tävlingsbidragen kom från hela Sverige. Luleå norr och Bjärred i söder. Och de representerar många olika branscher. Många olika typer av idéer. Både produkter och tjänster. Så otroligt spännande. Och här ska ni få se tävlingsbidragen lite snabbt. Och alla de här tävlingsbidragen finns representerade här idag. Väldigt roligt. Vad skulle tävlingsbidragen göra i början? Jo, de skulle faktiskt få en coach. Och coachen det var en expert från hushållningssällskapet med olika kompetenser. Och sen skulle de naturligtvis ha en budget. Och sen skulle de naturligtvis också ha en aktivitetsplan. Lite förhandlingar fram och tillbaka med Jordbruksverket så fick vi igenom, alla tävlingsbidrag som har fått en budget godkänd och har en aktivitetsplan. Men det var lite administrativt jobb där fram och tillbaka även för tävlingsbidragen, men ni har varit jätteduktiga. Ett annat krav som Jordbruksverket hade det var att vi skulle visa upp alla de här tävlingsbidragen på de 3 största lantbruksmässorna i Sverige. Borgeby, Brunnby och Öjebyn. Och vad hände i mars? Ställa in och ställa om. Och det var
inte roligt den dagen. Vad gör vi nu? Hur ska vi kunna uppnå Jordbruksverkets mål? Efter snabba förhandlingar med onlinemässan så gjorde vi ett avtal där de skulle filma alla tävlingsbidrag. Det var lite knorr, för det hade man ju faktiskt inte i sin aktivitetsplan, och man hade ju faktiskt inte planerat att göra det. Men stort tack, och jag är så nöjd med onlinemässan, och jag är så nöjd med alla tävlingsbidrag som presterade så bra filmer. Otroligt imponerande. Kort tid och väldigt snabbt. Vi hade 3 veckor på oss. Från Luleå till Bjärred, förstår ni, 15 olika bidrag. Men det gick jättebra. Ni ska få se lite grann av filmerna senare. Under de här digitala mässorna som vi visar de här på, som vi fick göra, så hade vi 1000, det var konstigt, jag såg ut på bilden där. Han hoppade fel. 1682 besökare. Och 518 stycken röstade på sin favorit. Men 26 augusti så fick vi plötsligt träffas, och det var uppe i Öjebyn. Jag kan säga att jag lovar er, jag har aldrig frysit så mycket i hela mitt liv. Och jag är norrländska på riktigt. Alltså det blåste och det var fruktansvärt. Jag längtade efter stor mössa och tumvantar. Det var vansinnigt kallt, men det gav så otroligt mycket energi att få träffas. Få träffa riktiga människor som liksom brydde sig om det här på riktigt. Och under de här 3 mässorna så hade vi folkets favorit, rösta på din favorit, som alla tävlingsteam engageras i. Och vinnare av dem, det var Heat Harvest, det är Feel Gofer 2.0 och det är Östersjömusslor för akvaponi. Och ni 3 kommer senare få uppmärksammas under prisharmonin. Och nu står vi här idag. Och det är final. Och det känns helt fantastiskt. Vilken prestation alla tävlingsbidragen har gjort. Och nu önskar vi också stort lycka till i framtiden, att det ska bli nya tjänster och produkter, som Maria sa förut. Och jag vill naturligtvis rikta ett stort tack till arbetsgrupp, till styrgrupp, till tävlingsjury, till alla andra som har stöttat och hjälpt det här projektet. Tack. Det var ju turen då att vi trots de här bekymren i början hittade så bra partners till slut efter lite arbete. Och nu tycker vi att det är läge att uppmärksamma er här som har hjälpt oss att kunna genomföra den här tävlingen. Så att vi ber er att komma upp på scenen. ATL Lantmannen Lilian Almroth, chefredaktör, och Handelsbanken Ulrik Wedelin, ansvarig skog och lantbruk. Och så har vi Fredrik Djupmarker från Dataväxt och Magnus Kagovik, Lantmännen, och Helena Oskarsson från Vreta Kluster. Välkomna upp på scenen här. Och innan vi börjar den här intervjun så ska vi faktiskt fråga Ulla. Hur har arbetet med partners varit, och hur hittade du så bra partners? Ja, jag vet inte. Det var nog lite tur och lite skicklighet. Jag var inte så uppbackad av Cecilia som sa då att nej, det går inte. Det är pandemi. Men så sa jag väl ändå inte riktigt, Ulla, va? Jag sa att vi får jobba hårt, så ja, sa jag. Får jobba, ja, hårt. Det finns ingen som inte går. Allting går. Och det har varit fantastiskt bra samarbete och en bra kombination. Och ni har gjort ett otroligt arbete i tävlingsjuryn. Stort tack. Ja, Fredrik Djupmarke, VD Dataväxt. Hur har det varit då, våra partner i AgTech Challenge? Micken. Det går bättre med mick, va? Det är bara att köra. Det är bara att köra. Ja, bra. Nej, men det är ju jätteintressant och spännande. Vi som företag som utvecklar produkter och tjänster just i den här gröna näringen, så är det ju extra kul att finnas där för rådfrågning eller stöttning eller annat. Och där har vi kanske haft mer kontakt med de företagare eller blivande företagare som har närmar sig det produkter och tjänster som vi jobbar med. Till och med hjälpt till lite, har jag förstått. Så gott vi kan. Ja. Ska du ta en fråga? Lägg in micken där. Eller lägg inte micken för att prata färdigt. Får du välja en fråga här? Ja, vad är den främsta utmaningen för svensk lantbruk?
Ja. Det var en 1000-kronors fråga. En grej som har jag funderat mycket på, och det är väl just att få så mycket som möjligt i utveckling kring lantbruk framåt, att vara affärsdrivet och inte så mycket regeldrivet. Det tror jag hade varit kul och gynnat branschen mycket. Kloka ord från Fredrik. Då tar vi och ger frågan till ATL och Lantmannen här, och Lilian Almroth, chefredaktör. I alla såna här saker så är det oerhört viktigt med uppmärksamhet och kommunikation runt vad man gör, så att det verkligen når ut. Det har vi varit i stort behov runt här, så vi är väldigt glada att ni har varit med och stöttat tävlingen. Men varför ville ni egentligen bli partners? Hur resonerade ni runt det? Det kan vara intressant att höra. Ja, nej, men både ATL och Lantmannen står ju för oberoende journalistik, och att genom oberoende journalistik hjälpa företag inom de gröna näringarna att växa och bli lönsamma. Det ser vi ju som vår anledning att vi finns till. Sen är vi också helt kommersiellt drivna, vilket gör att vi måste producera relevant artiklar, poddar, tv, som de företagare som läser oss är beredda att betala för att ta del av också. Så vi känner ju oss också, vi känner igen den här företagaranden som finns i det gröna näringslivet, och vi står ju verkligen för den. Och vi känner ju också att det som finns inom det gröna näringslivet är ju den här innovationsmöjligheterna som också krävs för den klimatomställning som finns. Och det tycker jag var det roligaste med det här arbetet, att se alla de här idéerna och tankarna, hur vi ska kunna lösa de här problemen vi står inför. Så det tycker jag har varit roligast, och det är väl där vi har kunnat kanske bidra och vilja vara med också. För vi ville ju kunna få ta del och liksom sprida den här, det här innehållet då, som vi ser det. Alltså i vårt perspektiv är det ett väldigt intressant innehåll där man kan få idéer för hur man ska utveckla sitt företag. Lite tacksamt också kanske att få bjuda läsarna på totala nyheter egentligen, som det här ju är. Ja, verkligen, verkligen. Vi kan ju också se då, via liksom våra digitala plattformar, intresset för olika typer av material. Och det här har varit väldigt, väldigt välläst. Och vi har ju också haft vår duktiga teknikreporter Fredrik Stork som har bevakat det här då, helt oberoende från liksom journalistiskt, och liksom valt att lyfta fram det han anser är verkligen intressant för våra läsare och vår målgrupp. Nu ska du också få ta en liten spännande fråga här. Ja, vi har ju haft tankesmedja här precis innan och tänkt ihop de här frågorna. Oj, vilken är den bästa innovationen som du är varit delaktig i? Det var en jättesvår fråga. Men alltså, jag tycker att då, utifrån min roll då, så, ja, okej. Okay. För då är det ju verkligen att vi har ju verkligen varit med de senaste 5 åren och lyft mediaaffären kring både ATL och Lantmannen. Och det är ju en innovation i sig, och kunnat använda den här nya tekniken som finns, som även man kan använda liksom i alla typer av företag, att lyfta affären för våra ägare då, förlaget. Så att det tycker jag att jag varit delaktig i. Jättebra. Spännande. Då tar vi nästa. Ja, då går vi till Lantmännen som har varit väldigt engagerade här. Och då har ju, ja, du har en egen mick. Jag har en egen mick. Peter Anna som har suttit med i juryn och varit med klokskap och kommit med mycket kreativt, konstruktivt i hela vår arkitektkällningstävling. Men varför engagerade sig Lantmännen från början? För oss är ju innovation väldigt viktigt. Vi har 2 uppdrag i Lantmännen mot våra medlemmar, och det är att dels bidra till lönsamheten på deras gårdar och att bidra till rentabiliteten på det kapital de har stoppat in. Och självklart, halva vår affär är direkt relaterad till lantbruket. Och självklart är det då en väldigt viktig del är innovation, att utveckla jobbet på gården och hur man kan bli mer effektiv, hur man kan möta hållbarhetsutmaningen, och inte bara den klimat och miljö utan även ekonomisk hållbarhet och social hållbarhet och allting annat som det kommer till. Så det här är väldigt intressant för oss. Det var ett bra svar, långt och mycket konstruktivt. Och den som gav det här svaret är Magnus Kagevik, vice koncernchef Lantmännen. Operativ chef. Ja. Lantmännen. Nu ska du också få välja en. Du hade väldigt många där inne, så jag vet inte riktigt vilka jag skulle välja. Vilket är ditt bästa tips till AgTech Challenge 2.0? Oh. Jag får Ulla ta fram papper och penna. Och då är det här 1.0 antar jag då, eller? Ja, just det. Jag tror ju att naturligtvis att göra det här känt, gå ut och prata om det här.
För det var så jag kom hit. Det var faktiskt inte genom Lantmännen, utan det var min kompis Per här som skickade en länk och tyckte att jag skulle titta på det här på datorn på eftermiddagen. Men jag frågade om jag inte kunde få komma hit istället. Så det är därför jag är här. Ja. Och vi står på scen. Ja, precis. Så att om man sprider det här budskapet och också pratar om vad det här kan betyda för svensk lantbruk, så tror jag det här blir ännu större intresse kring. Mm. Tack. Då tar vi, banken är ju alltid en viktig aktör vad man än gör i princip. Så att klart vi var tvungna att ha med Handelsbanken i det här fallet också då. Ulrik Wedelin, ansvarig skog och lantbruk. Ja, man kan ju såklart som bank ha olika ingångar i det här, men just runt innovationen och hur tänkte ni liksom att ni ville vara delaktiga? Ja, man kan säga företagande, entreprenörskap, innovation finns i våran vardag hela tiden. Vi är ibland på epitetet att vara en så att säga, riktig företagsbank. Nu har vi en väldigt bred affär, så vi gör mycket annat också. Men vi har inte 200 år på nacken, men vi har 150 år. Så att i våra statuter från början så var det väldigt viktigt att jobba nära näringsliv och olika branscher som vi vurmar då och nu för. Och det är mycket inom de gröna näringarna, skogsindustrin och lantbruket har sista decenniet, även tidigare, men det har accelererat i vårt erbjudande också kring att hjälpa företagare inom den näringen, som känns jättebra tycker jag. Det är en liten fråga utanför manus, men kommer till exempel de här deltagarna som, eller projekten som varit med, kommer de kunna komma till er och låna pengar till exempel för att göra verklighet? Ja. Jag tänkte bara hålla inte. Vad vågar du lova här och nu? Ja, just det. Ja, jag får luta mig tillbaka till regelverk kring kreditlöften och annat. Men ett bra kassaflöde och en god affärsidé. Och då behöver vi ju inte banken. Nej, just det. Ja, men ibland kan det vara bra att få lite någon som puttar på. Ja. De är varmt framkomna naturligtvis och vända sig till oss och våra kontor. Det blir säkert första valet. Mm, ja, då ska vi se, du får också ta en fråga i Pandoras box här. Ja, så eländiga de inte, hoppas jag. Ja, den här var ju, vilket bidrag är din favorit till segern i Agtech Challenge? Mm. Jag vet inte, vi har tystnadsplikt i banken med en sekretess. Jag vet inte om jag ska passa på den. Det kan ju kanske, ja. Nej, men det fanns flera, så kan väl lite sådär politiskt svara. Säkert hälften av de här har ett bäring, tror och hoppas jag, till en framtida så att säga, skalbarhet och en säkert en marknad som är intresserad och andra investorer. Så att, ja, jag tycker det var väldigt många bra, fina. Vi pressar inte mer på den frågan. Vi uppfattar att du är väldigt nöjd med många bidrag i alla fall. Det är jättekul. Då tar vi nästa här då. Vi får respektera banksekretessen. Ja, den vill vi inte överträda. Nej, och Vreta Kluster har varit väldigt engagerade, och speciellt du, Helena. Hur ser du på det som har hänt och hur resan genom Agtech Challenge varit? Jo, men jättekul. Kul att träffa alla i juryn och alla som har jobbat med det här. Och vi jobbar ju med innovation och utveckling för gröna näringar på Vreta Kluster. Därför kändes det jättekul att det finns en tävling nu då. Så det tyckte vi var kul, att just att det finns en tävling och att det kan bli lite fest. Vår bransch, vi jobbar så hårt jämt med allt. Det är kul om det blir fest också, som det blir idag. Så det var en grej. Och sen tror vi ju på att innovationskraften finns ute hos företagen. Och här är ett sätt att lyfta fram, alltså företag och studenter och alla som är ute i verksamheter. Och det här var ju ett innovationstävling för dem. Då tror vi på att resultatet kommer att bli ganska bra. Så det var väl typ så. Härligt. Du ska också få välja en. Herregud. Det var inte Pandoras box. Vilken innovation inom lantbruk önskar du att du själv kommit på? Det har jag inte gått runt och funderat på så jättemycket. Men vi var på Per Frankelius. Vi hade ju en monter ihop på Borgeby och frågade folk vad de tyckte var den viktigaste innovationen för lantbruk. Och gissa vad de sa. Mobiltelefonen. Ja. Den hamnar väldigt högt, så den säger jag då. Med den så kan man göra affärer ute i fält och man kan få väderprognoser och man kan styra allt möjligt. Så att mobiltelefonen. Jag tror fler än Helena hade velat uppfinna mobiltelefonen faktiskt. Den har revolutionerat våra liv. Med en stor varm applåd tackar vi våra partners tycker jag. Ja, nej. Ja, då går vi snabbt vidare till nästa punkt. Agtech Challenge drog igång våren 2020 med Niklas och Ullas försorg som alla har hört. Men pandemin, den förändrade ju allt.
och allt vårt arbete blev digitalt. Men när mässor blir digitala så blir det ju nya möjligheter. Och då blev det ju faktiskt film. Så här kommer den första delen av de inspelade filmerna. Varsågoda! Agrocellary är ett koncept som fångar solen och gynnar biologisk mångfald. Det handlar om att använda fälten, inte bara för växtodling utan också som plats för effektiva solföljare, samtidigt som biologisk mångfald gynnas. Genom att plantera stråk av vegetation i fält formas ett nytt koncept som gynnar småvilt och insekter. Stråken anpassas så att högeffektiva maskiner kommer fram. Solföljarna är en ny patenterad konstruktion och genererar lokalproducerad solel till fossiloberoende maskiner och framställning av växtnäring i fält. Vad har varit roligast med Hushållningssällskapets Agtech Challenge? Det är att få bjuda alla intresserade på tårta. Dagen på Öjebyns agropark gav fantastiskt mycket. Och att kunna bidra till att hålla lantbruket och Sverige rullande i en stundande hållbar framtid. Agroverifikat är ett satellitbildsbaserat system för verifiering av kolinlagring i jordbruksmark på gårdsnivå. Genom datorbaserade mätningar och beräkningar av både mullhalt och biomassaproduktion samt analys av växtföljder kommer verifieringen kunna svara på om gårdar uppnår positiv eller negativ kolbalans. Controlled Weed Farming är en ny benämning på odlingsåtgärder som skapar förutsättningar för en långsiktig och hållbar odlings- och ogrässtrategi. Minimal bearbetning, direkt sådd, centimeter noggrannhet och växtföljdplanering är några av de åtgärder som samverkar i ett projekt som hoppas ska leda till bland annat säkrare etableringsmetoder, minskande ogräsbank och ett ännu grönare och friskare odlingslandskap. Det som varit roligast har ju varit att just djupdyka i odlingsförutsättningarna, men också att parallellt kunna följa de andra bidragen i tävlingen och se hur teknik och innovationer sparas och leder till att allihopa tar nya steg framåt. FieldGopher 2.0 är en ny typ av fältrobot för bland annat gödningsspridning. Kraven på lantbrukets effektivitet har lett till större och tyngre maskiner, vilket skapar nya problem. Ett är markpackning som minskar skördarna och ökar utsläppen av växthusgaser. Nu presenteras en uppfinning som löser flera problem på en gång. Robotsystemet FieldGopher 2.0 som kan bära med sig mineralgödsel och därmed sprida gödningen medan lantbrukaren lastar containrar. Den lastar på själv och styrs av smarta sensorer. HS har betytt mycket för vårt projekts utveckling. Genom de ständiga deadlinesen drivs projektet framåt. Det som har varit roligast att jobba i projekt Agtech Challenge har varit med teamet Per Frankelius och Mattias Larsson. FlexRow är en ny teknik för optimalt radavstånd som är viktigt för ett högproduktivt jordbruk. En knapptryckning är allt som behövs när FlexRow ställer om såmaskinens radindelning för nästa gröda. Detta tar 3-4 minuter att jämföra med cirka 16 timmar idag. Tekniken möjliggör även distribution av gödning och utsäde till varje radenhet från en central enhet. Den viktigaste betydelsen av Agtech Challenge för oss har varit möjligheten att intervjua maskinstationsägare och grönsaksodlare runt om i vårt land om deras utmaningar och berätta hur vårt koncept kan förenkla deras slitsamma vardag och göra deras jobb mer rationellt. Heat Harvest idé är att bättre ta tillvara på spillvärmen från datacenterindustrin i norra Sverige och göra den tillgänglig för de gröna näringarna. Systemet kopplas på datacentren och tar tillvara på deras spillvärme utan att påverka datacentrets temperatur och tryck och skapar win-win. Elen som används för kylning av datacentren får då en andra användning som värme för till exempel växthusodling eller insektsuppfödning. Heat Harvest. Året runt på ett energieffektivt och hållbart sätt. Linnaeus 4D
automatisera det arbete som utförs av ekolog, klimatforskare och koldioxidmarknadsmäklare och ger bonden en exakt fyradimensionell digital tvilling. Det gör det möjligt för upptagna jordbrukare att enkelt skapa en fyradimensionell centimeter till kilometer digital tvilling av sin mark, verifiera klimatpåverkan av åtgärden och rapportera eller sälja kolförskjutningen. Den roligaste har varit att få tid och ekonomiska medel att faktiskt genomföra en idé. Jag har längre velat göra verkligheten av. Så tack så jättemycket. Tack Ulla. Hej då. Hej. Det finns stora utmaningar som vårt samhälle står inför just nu när det gäller en utveckling till ett hållbart samhälle. Och vi på SLU, vi ser att de gröna näringarna har och kommer ha en ännu mer en nyckelroll i den utvecklingen, inte minst teknifieringen. Och vår roll är att vara ett universitet. Det innebär att vår huvuduppgift är att ta fram ny kunskap och nyttiggöra den. Och det gör ju vi med utbildning, nya studenter som kommer ut i samhället. Och vi gör det också inom kunskapsspridning och innovationer. Och för att det ska bli möjligt med innovation så ser vi att man behöver både innovationssupport och man behöver underlätta och ge drivkrafter för att det ska hända någonting. Vi arbetar genom SLU Holding, vårt bolag, och de har innovationssupport till både studenter och lärare. Och vi arbetar också med entreprenöriella inslag i utbildningen. Och till vår glädje ser vi att antalet idéer från studenter till SLU Holding har faktiskt tredubblats de senaste åren. Ja, för att bygga på de här drivkrafterna ytterligare så tror jag att innovationspriser, innovationstävlingar har en jätteviktig uppgift i att både synliggöra men också skapa ytterligare drivkrafter. Så när jag tittar idag på alla bidragen till AgTech Challenge så blir jag jätteglad. Ja, det här kommer bli riktigt bra. Det kommer generera många nya idéer och lycka till alla ni som har tävlingsbidrag. Ja, det här var ju alltså bara första halvan av startfältet kan vi säga. Man blir ju nästan lite överväldigad av alla de här otroliga projekten och vad månde det bliva i framtiden. Man hoppas ju verkligen att det tar steg vidare här och blir riktig verklighet av det så att säga. Och nu är det dags att välkomna en innehavare upp på scenen som har en av lantbrukets absolut tyngsta poster. Och som det är väldigt mycket tack vare vi kan vara här idag. Hon håller så att säga i trådarna för en stor del av de beslut som tas inom svensk lantbruk. Och det här är ju också en tävling som sagt. Och hon har också fått pris som bästa kommunikativa ledarskap. Och därmed så vill vi välkomna Kristina Nordin upp på scenen som vår huvudfinansiär från Jordbruksverket. Yes. Det fanns inget headset där tror jag. Jag kan låna. Det ordnar vi snabbt här. Är det okej? Det går jättebra. Vända på den, ska vi se. Ja, det är mina fantastiska medarbetare som är här idag som faktiskt har gjort grovjobbet när det gäller det här. Tack. Nej, men tack så hemskt mycket för möjligheten att få komma hit och den ska jag ha också så jag trycker åt rätt håll. Och jag tycker det är så otroligt roligt att jordbrukspolitikens pengar, landsbygdspolitiken, landsbygdsprogrammets pengar kan användas till såna här lite innovativa sätt. Att kunna använda det till innovationer. Det finns en jättestor möjlighet att använda landsbygdsprogrammet pengar till olika viktiga frågor. Jag är jätteglad att hushållningssällskapet kom med den här idén och att den kunde genomföras. Jag ska prata om hållbarhet, lönsamhet och innovation. Men jag ska börja lite om vad är Jordbruksverket? Vi är en statlig myndighet, finns i Jönköping och på ett antal ställen runt om i landet. Och vårt uppdrag är ju att genomföra regeringen och riksdagens politik.
Jordbruk är liksom vår bas, men vi jobbar ju förstås med djurskydd, djurhälsafrågor, och eftersom jordbruket måste vara hållbart så är att jobba med mark, växter, vatten, väldigt centrala delar. Vi jobbar med handelsfrågor, marknadsfrågor, landsbygdsprogrammet, miljö och klimat kopplat till jordbrukspolitiken. Och vi ansvarar för distriktsveterinärerna som finns i hela landet med ansvar att se till att det finns god djursjukvård i hela landet dygnet runt. Var du än är i Sverige ska du kunna kontakta en distriktsveterinär. Och så även fisk- och vattenbruk. Så lite kort om vårt ansvarsområde. Jag vill börja med livsmedelsstrategin. För 2017 så beslutade ju Sveriges riksdag om ett historiskt och unikt beslut. Man beslutade om en svensk strategi för svensk matproduktion med målet att livsmedelsproduktionen ska öka i Sverige. Och det här är ju ett beslut som var historiskt för att man kom överens över partigränserna och unikt för att riksdagen normalt faktiskt inte beslutar om strategier med mål utan man beslutar om lagar. Men här var målet att svensk livsmedelsproduktion ska öka samtidigt som relevanta miljömål nås. Och det tror jag är en väldigt viktig signal och har satt igång väldigt mycket, även om jag vet att många lantbrukare kanske när ser vi det på gårdsnivå. Men den här gäller till 2030 och oavsett regering måste alla förhålla sig till denna. Det är ett riksdagsbeslut. Sen kan medlen dit vara lite olika. Men varför fattar då riksdagen ett beslut om en strategi, om ett mål att just matproduktionen ska öka? Varför kan vi inte importera maten istället? Och det är det ju så... Just det, blir jag rädd för min bild här. Då är det ju så att alla vet att vi behöver mat. Alla vet att efterfrågan på mat kommer att öka. Alla vet, nästan alla, att vi också behöver ha mat som produceras hållbart. Och var ska då maten produceras som vi behöver mer av? Vi vet att svensk matproduktion ger lägre miljö- och klimatavtryck. Vi vet att våra djur är friska. Vi vet att vi har lägst antibiotikanvändning i Europa. Vi vet att den här sektorn är en avgörande faktor för öppna landskap, attraktiva landsbygder, biologisk mångfald. Och vi vet också att den här sektorn skapar jobb och utveckling och tillväxt i hela landet. Så därför är ju det, är ju det som är logiken bakom att man fattar ett beslut om att svensk matproduktion ska öka. För alternativet att vi liksom struntar i vår sektor och importerar mat, då har vi inte löst någonting av våra problem. Så det här är, tycker jag är väldigt viktigt att värna den här sektorn, för den ger så många mer värden förutom att vi får mat i magen. Men det finns ju utmaningar. Temat på mitt lilla korta föredrag var ju lönsamhet och innovation. Och innan jag går in på utmaningar så tycker jag det är väldigt viktigt också att peka på att det är väldigt mycket som går åt rätt håll. Jag skulle vilja säga inte på länge har den här sektorn ändå varit så mycket i fokus. Jag började jobba i den här sektorn i mitten på 80-talet. Jag vet inte om några av er var med då när vi hade smörberg och köttberg genomreglerat och allt var bara elände och inflationen var tvåsiffrig och det var maten som var bidrag till den höga inflationen. Mycket elände. Sen har det hänt väldigt mycket och det har gått in i EU, reglerat och avreglerat, mer marknadsorientering som vi faktiskt har i politiken idag. Betydligt mer affärsmässighet, även om det kan bli, jag tycker också det är det som ska styra. Man ska inte agera som företag efter regler utan efter vad marknaden vill ha. Så har det blivit mer marknadsinslag. Men idag är ju intresset för svensk mat betydligt större än på länge. Och också ser vi ju att det är minst, i och för sig tråkigt att pandemin har satt fokus på det. Den ökade osäkra säkerhetspolitiska läget har ökat fokus på den här sektorn. Fler svenska medborgare vill ha mer svensk mat. Och vi ser att produktionen ökar. Det är positivt. Men det finns ju utmaningar. Och jag skulle vilja säga att en av de största utmaningarna det är ju lönsamheten. Det behövs en högre lönsamhet i den här sektorn.
Det är bara lönsamma företag som attraherar kapital, kompetens. Det är bara lönsamma företag som har muskler, energi, kraft att investera i ny teknik, nya hållbara arbetsmetoder som vi behöver för att klara klimat- och miljöutmaningar. Så lönsamhet är en väldigt viktig del och därmed också konkurrenskraft förstås, för att det är bara lönsamma företag som också kan vinna konkurrensfördelar mot importerat och i första hand. Sen är ju förstås även det här hur får våra företagare betalt för mervärden. Alltså här på tal om innovationer som inte bara är teknik. Hur kan vi hitta nya affärsmodeller, nya vägar till marknaden så att de mervärden som svenskt lantbruk har faktiskt också kan ge betalning i kassan för de som producerar de här mervärdena. Så det finns utmaningar, men lönsamheten är en av de viktigaste utmaningarna. Och vad är det då som påverkar lönsamheten? Vad är det som skapar lönsamhet? Det är ju två saker. Produktivitet och förädlingsgrad. Producerar du en bulkvara där du konkurrerar med priset, eller inte bara bulk men ganska likartade varor, det är liksom, du konkurrerar på priset, då behöver du ha en ökad produktivitet. Du måste kunna sälja mer till mindre kostnad och mindre påverkan på våra naturresurser. Men konkurrerar du med en produkt där det är egenskaper, produktegenskaper, då är det förädlingsgraden som måste öka. Du måste kunna ta ut ett mer ökat värde på din produkt och få betalt för det på marknaden. Och vad behövs för att klara en ökad lönsamhet genom att jobba fokuserat med både produktivitet och förädlingsgrad? Det är ju innovationer. Sen skulle jag säga att lönsamhet påverkas förstås inte bara av innovationer. Man behöver ett allmänt gott ekonomiskt läge i landet. Man behöver finansieringsmöjligheter. Man behöver rådgivning, kompetensutveckling, utbildning. Vi myndigheter måste sköta oss och försöka jobba med enklare regler, betala ut stöd korrekt, utforma stöd så de är attraktiva, använda de pengar vi förvaltar till sådana här tävlingar. Så att det krävs förstås mer för att skapa lönsamhet, men det är de här två faktorerna som är väldigt viktiga. Och då är innovationer otroligt viktigt. Och det är ju därför Jordbruksverket har stött den här tävlingen. Och varför har vi då gjort det? Och då är det ju dels att, som jag har sagt och alla talare tidigare, att det är ju att lönsamheten är, eller vad säger, innovationer är ju grunden för att kunna klara konkurrenskraften framöver, kunna öka produktionen, kunna nå riksdagens mål. Så behöver vi innovationer i hela dess bredd, som Maria pratade om. Det är ju liksom inte bara teknik, utan det är ju affärsmodeller, det är nya organisationer. Det är ju väldigt brett vad en innovation är. Men sen vet vi att vi också ligger lågt i rankingen. Sverige ligger väldigt högt när det gäller innovationsrankingen när det gäller tillverkningsindustrin. Där ligger vi högt. Men inom jordbruk och livsmedelsområdet ligger vi lägre. Men jag tror att vi är på väg att lyfta det här, för att dels på grund av livsmedelsstrategin, riksdagens beslut, så kommer nu fler satsningar på forskning, innovation och kunskap, mer medel till det framöver. Och jag tror att, och bara den här tävlingen visar ju också vilket intresse det är, och det händer mycket. Så att det är skälen förstås till att vi har satsat på den här tävlingen. Men också att de här kriterierna som har varit har ju varit väldigt positiva. Med både den här teamet, kriterierna, sprida resultatet och en kompetent jury, måste jag väl också säga, som jag känner stort förtroende för. Så att jag vill avsluta med att säga att alla som är här är ju faktiskt vinnare. Även om det är tre stycken som får pris, så har vi ju faktiskt alla som har kommit hit är ju vinnare. Och jag hoppas också, precis som föregående talare sa, att hoppas många av det här nu, av de här idéerna, kommer ut på marknaden och gör skillnad. Om inte imorgon så lite längre fram. Så stort lycka till alla ni som har kommit hit och har möjlighet att vinna de här priserna. Tack!
Tack så hemskt mycket, Kristina Nordin. Behöver du hjälp att trassla loss dig eller går det bra? Tack, tack. Nu när vi inte har någon landsbygdsminister känns det ju väldigt skönt att vi har en så kunnig och engagerad generaldirektör för branschen. Ja, vi hoppas vi får den posten tillsatt. Det är en viktig del av det här. Nu är det faktiskt så att vi har kommit så långt i programmet att det är dags för en liten paus. Kaffe ute i foajén. Och vi har ju faktiskt till och med lite före vårt program. Men det är viktigt här nu att vi är tillbaka prick kvart över tre. Och det kommer även räknas ner här på tavlan bakom om ni undrar. Och skulle också vilja passa på att säga att allt som vi... Ja, det mesta av det som vi äter här idag i alla fall, allt är producerat av lokala aktörer. Och så mycket som möjligt är såklart svenskt och lokalproducerat också. Bland annat kakan som vi äter idag kommer från äkta östgötskt vete. Det är väldigt viktigt. Och även potatis och ägg odlat också här i trakterna. Och en hel del andra grejer med, men det är väl det man kan nämna mest. Så att ut och förfriska er lite och så kommer vi in med nya krafter efter pausen. Och när ni står där ute i kön så finns det ett ypperligt tillfälle att fylla i menti.com. Precis. Varsågoda. Ja. 15:15, ja precis. 15:15 drar vi igång.
vet inte om micken är på, men nu kom den på. Då kan jag sänka volymen. Jättehärligt med den energin som det är. Det vibrerar verkligen i rummet. Om det är bara för vi träffas eller för att det är så spännande. Eller vad var det i kaffet? Hörrni, vår nästa gäst upp. Växte upp på gård i Skåne. Är utbildad markväxtagronom. Är hydrådgivare i hushållningssällskapet. Faktiskt fortfarande. Är lantbrukare. Bonde alltså. Men hon är också riksdagsledamot sedan 2014. Det har blivit några år i riksdagen nu. Ordförande i miljö- och jordbruksutskottet. Vår nästa gäst, talare, brinner verkligen för ett konkurrenskraftigt och livskraftigt lantbruk. Välkommen, Kristina Yngve. Ja, exakt. Kudverkt. Så. Tack så jättemycket för att jag får vara här. Verkligen fantastiskt roligt. Jag har ju under det senaste året fått pendla till Stockholm varje tisdag och varje torsdag för att leda ett utskottsmöte i en tom sal för att andra ledamöterna har suttit i Skype. Så det är fantastiskt kul att bara vara här och träffa folk i samma rum. Men det har också varit jätteroligt att få vara med i juryarbetet. Det har varit supersvårt faktiskt, men jättespännande och inspirerande att få vara med och se den innovationskraft som finns och vilka fantastiskt goda idéer det finns. Och jag ser fram emot AgTech Challenge 2.0. Nu har jag ju sagt att jag inte kommer ställa upp till omval, så om det skulle, man skulle kunna lösa det så att juryarbetet slut fram till 22 september någonstans nästa år, så hade det varit toppen. Men jag tänkte att jag skulle prata lite grann om innovationsarbetet i politiken och hur liksom, vi ser på hur vi kan skapa förutsättningar för innovation. För att precis som Kristina har varit inne på så är innovation i lantbruket en otroligt viktig del. Vi har ju en livsmedelsstrategi precis som Kristina tidigare sa. Och där har vi satt upp väldigt tydliga mål om att vi ska öka svensk livsmedelsproduktion. Och det handlar ju dels om att vi ska öka i värde, men det handlar ju också om att vi ska öka i volym. Och jag kan verkligen understryka det som Kristina sa, att det här är dels någonting som vi arbetar utifrån väldigt aktivt i politiken. I vårt utskott så pratar vi aktivt om livsmedelsstrategin. Och i stort sett alla frågor som vi hanterar som kopplar till jordbruk eller jordbrukspolitik eller vad det kan vara för någonting, så nämns livsmedelsstrategin som en vägledning. Och man håller upp det i debatterna och pratar om att det här är en riktning som vi alla står bakom. Och det här är också någonting som politiken måste se till att leverera på. Och jag tycker det är viktigt, även om jag också förstår och hör och jag har förståelse för att det är många som upplever att man inte ser livsmedelsstrategin hands-on ute på gården, så vill jag ändå att ni ska känna det, att den är högst levande i politiken och de diskussionerna som vi har. Innovationsarbetet är ju verkligen en nyckel som jag ser till att kunna uppnå livsmedelsstrategins mål. Både att vi ska kunna öka produktiviteten, öka lönsamheten men också öka hållbarheten. Och tittar man på hur innovationsarbetet i Sverige ser ut hittills i livsmedelskedjan så finns det ju en hel del att göra där. Vi i Sverige är ju väldigt duktiga på innovation. Tittar man på ranking generellt, det finns en som heter Bloomberg innovationsindex, där man då tittar på innovationskraften bland svenska företag och liksom vilka strukturer som finns och vilken stöttning som finns. Och då kommer Sverige på andra plats globalt sett. Det är Sydkorea som har högre index innovationsmässigt. Men om man tittar på livsmedelsindustrin och livsmedelssektorn specifikt så kommer vi på 14:e plats i EU. Därför att det finns olika faktorer som gör att vi inte har kommit lika långt. Dels så handlar det om att man kanske från politikens sida tror jag väldigt hög grad
handlar om att man inte har sett livsmedelssektorn som liksom den industri som det faktiskt är. Att det här är en framtidsnäring som vi ska satsa på, en basindustri som är viktig för Sverige. För tittar man på vilka sektorer i Sverige som har en väldigt starkt innovationsarbete och som kommer väldigt högt upp i ranking, så handlar det om stålindustri, det handlar om skogsindustrin, det handlar om fordonsindustri, alltså sådana tunga basnäringar som man liksom värnar om väldigt starkt i Sverige. Men livsmedelsindustrin har ju tyvärr inte varit det politiskt sett. Nu har livsmedelsstrategin ändrat på det och man har pekat ut att det här är en väldigt viktig näring. Men det spiller ju också över i att man har en lång väg att gå när det gäller satsningar och struktur för innovation. Jag ser att Marie Gidlund från Sweden Food Arena sitter i publiken och ni har gjort en i samband med uppstarten här. Det är ju en innovationsplattform för att man ska kunna samverka inom livsmedelskedjan. Och i er uppstart så gjorde ni ju en analys av hur läget ser ut. Och så att du läste den rapporten igår och rekommenderar. För den ger lite insikter i varför situationen ser ut som det gör. Och förutom liksom bristen på politisk stöttning och synen på näringen som liksom den tunga industri som den egentligen är, så konstaterar man också att vi har en livsmedelssektor som består väldigt mycket av små och medelstora företag. Vi har inte de här liksom tunga, stora, forskningsintensiva företagen i Sverige som har medel och muskler att faktiskt kunna satsa på forskning och utveckling på samma sätt. Det blir svårare för ett litet eller medelstort företag att kunna satsa. Som jag sa så har det varit begränsade investeringar från politikens sida, men också från branschens sida själv. Sektorn har inte lagt de medel på investeringar som man kanske gör i motsvarande sektorer inom till exempel stål och skog. Och det har också, pekar man på i rapporten, att det finns en ganska bristfällig samverkan inom sektorn. Att man har liksom inte haft plattformar att kunna mötas och utvecklas tillsammans. Vilket har gjort att man liksom inte har kommit framåt. Och där är ju Sweden Food Arena en jättebra plattform. Och man ser också då att det har funnits en väldigt dålig samverkan mellan akademi och företag. Så den forskning som finns når liksom inte hela vägen ut via rådgivning och sånt ut till livsmedelsföretagen. Så att det finns en väg att vandra. Jag upplever ändå att kopplat till livsmedelsstrategin och liksom kopplat till den förändrade syn som jag upplever att samhället har kring livsmedel, att det finns ett ökat intresse, det finns en vilja att stötta svenskt. Man ser att omvärlden har förändrats och man ser att det finns ett stort värde i att ha en svensk livsmedelsproduktion. Det finns många konsumenter som ser att det finns ett stort värde. Så ser vi också att innovationsarbetet kopplat till det här har ökat. Och ser jag då vad vi kan göra från politikens sida. Så dels så har vi då livsmedelsstrategin där man pekar ut innovation som en viktig del. Och där finns ju då medel som man stöttar upp. Till exempel Sweden Food Arena är ett sådant område där man får medel via livsmedelsstrategin. Det finns också en forskningsproposition som regeringen lägger fram till riksdagen vart fjärde år, där man då pekar ut vad är det vi ska satsa på i Sverige när det handlar om forskning och innovation. Och där har livsmedelssektorn inte haft någon direkt framträdande roll tidigare, men nu finns det det. Så nu har både riksdag och regering faktiskt pekat ut att livsmedelsbranschen är ett område där vi behöver satsa och där vi ser att det här spelar en nyckelroll i svensk forskning. Och det satsas oss då medel på för att kunna matcha upp det här. Så det tycker jag är liksom en viktig politisk signal, att man också ser livsmedelsindustri som en viktig del av forskningspolitiken. Och man lyfter också i forskningspropositionen att det behövs en behovsdriven och tillämpad forskning. Så att det är viktigt att, liksom, att det är själva slutanvändaren som måste vara delaktig i. Där vi kanske i hög grad har haft en tyngd på den akademiska forskningen som kanske inte alltid har varit kopplad till vad efterfrågan hos användarna har varit. En annan viktig process som pågår just nu som är viktig när det handlar om lantbrukets lönsamhet och också innovationsarbetet och möjligheten att uppnå livsmedelsstrategins mål, det är ju den strategiska planen. Vi har ju nu EUs jordbrukspolitik på där är ramarna satta på EU-nivå och nu pågår det ett arbete här under hösten med att sätta fast
dels budgetramen, men också vilka olika åtgärder som vi ska göra i Sverige för att vi ska kunna uppnå livsmedelsstrategins mål. Och det här blir ju otroligt viktigt, för det här livsmedelsstrategins mål är satt till 2030, och den här programperioden som vi har framför oss 2023-2027, den kommer vara helt avgörande ifall vi ska kunna klara livsmedelsstrategins mål, om vi ska kunna öka livsmedelsproduktionen, om vi ska kunna stärka konkurrenskraften. Så därför kommer den här hösten bli jätteviktig. Riksdagen, vårt utskott är liksom inte med och tar fram den här, men vi har en dialog med regeringen som är de som tar fram själva strategin. Men i den så ser jag att det blir viktigt att ha ett fokus på innovation och titta på hur vi kan stötta lantbruket att ta kliv framåt när det gäller både lönsamhet och konkurrenskraft och hållbarhet. Dels så handlar det ju om att vi måste ha en strategisk plan som tar höjd för ny teknik och kunskapsspridning. Att det till exempel investeringsstöd och annat som gör att man som lantbrukare faktiskt kan göra omställningen på sin gård och ta till sig ny teknik. Men det blir också viktigt att man använder landsbygdsprogrammet för att kunna stötta sådana här aktiviteter. Alltså det här är ju, jag är generellt lite så skeptisk till att göra allt för mycket projekt evenemang inom ramen för landsbygdsprogrammet. Jag gillar när pengarna går till lantbrukaren och företagaren som det kan göra skillnad på gårdsnivå. Men det här är ett projektevenemang som jag tycker är bra, därför att det skapar samverkan och det skapar liksom en kraft framåt. Och där ser jag verkligen att innovationsarbetet kan få en fart inom den strategiska planen. Vi får ju se lite grann hur budgeten kommer att se ut. Jag har inte heller svar på den frågan, men vad vi vet är att det ser ljust ut när det gäller pengarna till just lantbruket. För det pågår lite grann en budgivning mellan de olika partierna om pengar till livsmedelspolitiken, och det tycker jag är väldigt bra. För att vi behöver liksom satsa pengar från politikens sida och matcha upp ifall vi ska kunna nå livsmedelsstrategins mål på allvar. Det finns också satsningar på export som pågår, och då kan man kanske fråga sig hur har satsningar på export en koppling till innovation. Men om man tittar på de länderna som ligger längst fram i innovationsarbetet i Europa, så är det till exempel Nederländerna, det är Danmark, det är länder som ligger långt fram som är duktiga på export. För om man kan samverka kring en större global marknad, så finns det också samverkansmöjligheter som skapar innovation. Och det här är ju någonting som jag tycker det är viktigt att Sverige också satsar på. Att vi inte bara är en livsmedelsproduktion och jordbruk som satsar på den egna inhemska marknaden, utan att vi också tar de värden som vi har i svenskt lantbruk som är väl värda att sälja utomlands, och också leverera dem och ser exportmöjligheter. Så där är det viktigt att politiken fortsätter att satsa på livsmedelsexporten. Och varför inte också, inte bara titta på produkterna, utan också titta på hur vi kan exportera den kunskap och erfarenhet som finns kring miljöteknik och annat som svenska lantbrukare är otroligt duktiga på. Och sen vill jag avsluta när det gäller vad politiken kan göra för att stötta innovationen i jordbruket, regler. Och jag tror det var Fredrik från Dataväxten, så jag inte var det sitter, men som var inne på det här tidigare, att vi skulle ha ett jordbruk- och innovationsarbete som drivs av affärer och inte drivs av regelverk. Och jag var på ett seminarium för några år sedan där en amerikansk attaché, lantbruksattaché, pratade om europeisk forskning och sa att i Europa så älskar man forskning, men man är rädd för resultaten. Och då var kopplingen till GMO och genteknik, men jag upplever ofta att det finns liksom en nyfikenhet på nya produkter, men inte alltid en vilja att ta till sig den. Och våra regelverk som vi har utgår också väldigt mycket liksom från försiktighetsprincip, att det som är nytt kan vara lite småfarligt. Och jag tror verkligen att vi behöver ha ett regelverk som gynnar innovation och inte utgår ifrån att inte våga testa, utan faktiskt skapa ett klimat och ett regelverk som gör att svenskt jordbruk kan ta de innovativa krafterna framåt. Och det ser vi ju extremt många exempel på här. 51 bidrag är ju helt fantastiskt. Så jag har gott hopp om att Sverige kan ta stora positioner när det gäller innovation inom livsmedelskedjan framåt. Tack så jättemycket, Kristina. Du har ju gjort jättemycket för svensk lantbruk i maktens korridorer. Och vi hoppas ju att du kommer tillbaka kanske både till tävlingen och till hushållningssällskapet efter valet 2022. Det hade varit roligt.
Nu så är det dags för nästa del av den här filmen. Och det här är ju en del, kan man säga, av själva AgTech Challenge innovation under den här periodens gång. För som vi hörde, det här fanns ju inte överhuvudtaget på kartan att vi skulle göra de här filmerna från början, utan det var ju den här pandemin som tvingade fram det här, kan man säga. Men det har ju blivit väldigt, väldigt bra, för de här filmerna har ju en livskraft som är betydligt längre än efter den här tävlingen också. Så att det kommer nog vara till god nytta för bidragen också, även framöver. Så att vi tar och fortsätter att kika på del två. Realtidsuppföljning ger företagarna tillgång till data i realtid, vilket gör dem tillsammans med andra företagares analyser och rådgivares erfarenheter får ett bättre beslutsunderlag. Att få tillgång till realtidsanalyser istället för efterkalkyler året efter möjliggör förbättrande åtgärder i ett mycket tidigare läge än idag till en lägre tidsåtgång. Lantbruksföretagaren får även en ökad kunskap om sitt odlande, vilket leder till bättre lönsamhet, minskat klimatavtryck och möjlighet till jämförelser med andra likartade företag. Det roligaste har varit när vi kom så långt så att programmeringen hade skett och vi kunde börja se slutresultatet av applikationen och hur vi med den här nya tekniken har kunnat visualisera ekonomiska resultat på ett helt annat sätt. Ecobots självkörande fältrobot är utvecklad för en hållbar livsmedelsproduktion. Fältroboten har potential att minska energianvändningen och användningen av bekämpningsmedel inom jordbruket. Projektet har som syfte att tillsammans med Almhaga gård och Stockholmsgården utvärdera användbarheten av roboten i kommersiell odling av grönsaker, dess potential att sänka energianvändningen och minskad användning av bekämpningsmedel. Jag vill passa på att från hela team Ecobot tacka ledningen för AgTech Challenge för ett fantastiskt väl genomfört projekt och tävling. Vi tycker att det har faktiskt hjälpt oss oerhört mycket att komma ut i våra mediekanaler. Så att AgTech Challenge har verkligen hjälpt till att lyfta vårt varumärke. Och det har också hjälpt till att lyfta de aktiviteter vi har gjort tillsammans med strategiska partners i år. Så det har varit otroligt värdefullt. Slurry Seeder kommer att bygga ihop en såenhet med en flytgödselspridare för att kunna placera utsäde samtidigt som flytgödsel myllas ner med ambitionen att få en hög precision och ge utsädet en optimal start med både grovfrukt och alla näringsämnen nära till hands. Solenergi och vindkraft bidrar till allt större variationer på elmarknaden. Solkols idé är att använda effektöverskott från solenergi för att tillverka biokol ur lantbrukets eller skogens överblivna biomaterial. Biokol ökar bördigheten, vilket är intressant för jordbruk, trädgård och i stadsmiljö. Att tillverka och använda biokol på ett hållbart sätt kopplar an till marknaden för kolsänksrätter, skapar ett positivt kretslopp och är positivt för klimatet. Triple Win är ett koncept för framställning av ammoniak för lagring, energi och gödsel. Triple Win bygger på en lagringsbar energibärare som ersätter fossila bränslen utan utsläpp av koldioxid eller partiklar. Ammoniak kan myllas som gödselmedel och driva bränsleceller. Den har ingen explosionsrisk, går att omvandla med små energiförluster och har hög energitäthet. Ny teknik och överskott av billig energi från solceller och vindkraft medför att varje gård kan framställa ammoniak från gratis råvaror, luft och vatten. Och det roligaste det var nog faktiskt att åka upp till Piteå, till Öjebyn, när det var lantbruksmässa där. Det gav en väldig inblick i hur stort Sverige är och hur viktigt det är att vi kan förse hela landet med energi. Vallskanner är ett hjälpmedel för att uppnå ännu bättre vallmanagement. Med hjälp av en drönare samlas bilder från vallen in, som sedan analyseras. Vallskannersystemet ger bättre kännedom om enskilda fälts förutsättningar,
och är en ny och tidseffektiv metod att använda i en hektisk period av odlingssäsongen. Den ger underlag för bedömning av övervintringen och därmed vilka vallar som först bör förnyas eller hjälpsås. Man får även information för bättre nyttjande av insatsmedel. Vattir är en molntjänst för att koppla upp och styra bondgården. Ambitionen är att göra hela gården tillgänglig på en samlad plats. Det inkluderar djurdata, uppkopplade maskiner, strömbrytare samt el- och vattennivåer. Vattir är en digital hjälpreda som hjälper till att hålla koll på gården, slår av och på strömbrytare och ser till att djuren får rent vatten och mår bra. Hej! Att få ha varit med i AgTech Challenge har varit en knuff i ryggen eller spark i baken som har fått mig att våga genomföra något sånt här. Det har varit sjukt inspirerande med alla otroligt duktiga motståndare eller kollegor. Så stort tack till er och stort tack till Hushållningssällskapet och Ulla såklart som har anordnat det här. Östersjömusslor för akvaponi möter behovet av närproducerad och ekologiskt hållbar mat. Regnbåge och grönsaker odlas i ett kretslopp kallas akvaponi. Fiskarnas avföring göder grönsakerna och bildar ett eget ekosystem. Projektet har som mål att öka hållbarheten genom att byta ut importerat fiskfoder mot lokalt producerade insektslarver. Larverna föds upp på matsvinn och blåmusslor odlade i Östersjön. Ja, vad säger man? Det är helt otroligt. Det är så kul att ha fått vara med i juryn. Vi ska strax få höra mer om Helena ska förklara hur det går till här. Men att få ta del av alla de här bidragen och jag får väl säga försöka sätta sig in i allt vad som har tagits fram. Ni har varit så otroligt duktiga där ute som har gjort de här tävlingsbidragen. Och efteråt så kommer ni alla få med er Per hem. Gröna affärer. Den ligger i den goodiebaggen. Och goodiebaggen innehåller faktiskt en hel del goodie things. Så missa inte den sen när ni går hem. Cecilia kommer påminna er om detta lite senare. Här in finns det lite mer information om bidragen. En bilaga här inne. Om ni inte redan har sett det och noterat det. Så glöm inte Per när ni går hem sen då. Det kommer även läggas ut på nätet. Filmerna. Och då vet jag inte om det är den här korta eller om det är lite längre filmerna. De korta filmerna kommer ut. Och är det någon som är intresserad av mer information runt det här så går det naturligtvis att kontakta Ulla och Hushållningssällskapet här. Så kan man få betydligt mer information. Men under den här processen då, som inte har varit så enkel så har vi varit ett gäng. Jag hade ju själv förmån att få lära känna nästa talare i det här arbetet. Uppvuxen på gård. Agronom har jag lärt mig tyvärr. Alltid lika påläst och engagerad skulle jag vilja påstå. För du var väldigt påläst i de här mötena och det är väldigt bra för det här var svårt. Brinner för företagen och konkurrenskraft inom lantbruket. VD för Lantmännen, LRFs och Skans satsning, tillväxtbolaget. Och nu här för att berätta om juryarbetet. Välkommen Helena Silvander. Grand final får jag väl säga. Oj, nu hör ni inte just det. Vi börjar närma oss till grand final. Det här har varit ett fantastiskt roligt och hedrande uppdrag att tillsammans med det här fantastiska gänget på 8 personer få välja ut vilken utav er 60 från början, eller 51 från början sen till 15 som sen så småningom ska bli vinnare av det här prisen. Jag kan väl säga att vi 8 har då försökt göra vårt bästa. Det har varit otroligt roligt. Det har varit otroligt utmanande och svårt periodiskt. Men också det som tycker jag är det kittlande att faktiskt ha den här utmaningen och få använda sina hjärnceller riktigt ordentligt. Och vara mångdimensionell i sin tankesätt när vi ska välja ut då de här olika tävlingsbidragen. Men vi har representerat då allt ifrån det praktiska, det vill säga via Johan Åklin som idag är vd på Vadsbo växtodling, politiken, bank och finans och även då Hushållningssällskapet och
ni ser, det är ett helt fantastiskt gäng och forskning och utveckling på Lantmännen. Så att jag tycker att de som har satt ihop juryn har faktiskt gjort ett fantastiskt bra jobb att hitta lite av varje. Gott och blandat får man väl säga. Vad är det vi har gjort då? Hur arbetet, vad har vi tittat på? Vad är det vi har bedömt? Och det är, man kan säga att det är fem olika kriterier som har legat till grund för vårt beslut. Först och främst värdeskapande. Vi ska skapa mer värde för slutprodukten. Det har varit en del av det hela. Användarnyttan. Det har varit fokus på att den som ska använda produkten också ska kunna göra det på ett praktiskt och enkelt sätt. Hållbarhet är väldigt viktigt för oss alla och det har varit väldigt viktigt att ligga till grund även för de här projekten. Men inte bara miljömässigt utan även social och ekonomisk hållbarhet är också en viktig del i arbetet. Skalbarhet, det ska naturligtvis helst vara kommersiellt skalbart och också innovativ höjd. Så med alla de här fem delarna ska vi kunna bedöma de här olika bidragen. Och vad vi har kunnat ta ställning till, det har faktiskt varit i början bara ett namn på projektet med 2000 ord. Vi fick inte veta vem som låg bakom det utan bara en väldigt beskrivning som har kommit från er som har lämnat in era bidrag. Och det kan man väl säga att ni är många väldigt, väldigt duktiga innovatörer. Men att också då vara duktig att kunna beskriva det på ett enkelt sätt kan jag förstå har varit en del utmaningar. Men vi har gjort vårt bästa och vi har då med hjälp av vår bredd och vår kompetens också försökt samarbeta när vi har haft lite svårt att kunna tolka vad allting har inneburit. Vi har haft också till hjälp den här online-mässan som också gjorde ytterligare förstärkning till oss att försöka förstå vad det var som vi slutligen skulle presentera de här projekten, vad slutresultatet var och de här innovationerna. Sen har vi använt oss av ett verktyg när alla de här fem kriterierna skulle bedömas och är på en 4-gradig skala för säkerhets skull. Och vi har gjort individuella bedömningar. Ingen vet vad den andra har bedömt utan det har varit helt och hållet individuella bedömningar som vi har gjort var och en. Och sen har det aggregerats då upp i det här verktyget. Mm. Och den totala poängen då som vi har gemensamt kommit fram till är det som är slutresultatet av dagens då tre huvudvinnare. Så ett fantastiskt kul jobb och jag tror att alla sitter här och väntar nu på vem det är som ska få de stora hedersomnämnandena och lite olika priser som Ulla då tidigare har nämnt. Så att jag tror att det är väl dags egentligen att lämna över, om ingen har några speciella frågor, till dagens prisutdelare. Tack så jättemycket Helena och det känns ju otroligt betryggande det här med den här objektiva modellen som ni har kommit fram till för bedömningen för de här ekipagen vill jag på att säga. Men de här... Ja, men jag vet inte vad man ska benämna dem. Hästbranschen också. Det är ju liksom lite, det har ju varit väldigt varierande. Så en del har ju varit lite ekipage, en del har varit en modell och en del har varit ett mål. Alltså det har varit så fantastiskt olika höjd på dem. Ja. Ja, det kan inte varit lätt, men som sagt, det är ett väldigt bra system att bedöma det här för. Så jag tror att alla känner sig nöjda med att liksom ha fått en rättvis bedömning. Och det är ju oerhört viktigt i det här. Så att, ja, vi tackar dig så mycket, ja. Helena. Och sen så nu, som sagt, nu är vi ju faktiskt här då. Vid det här som vi har gått runt som katten runt het gröt ett bra tag här. Crescendot, grand final, upploppet. Ja. Vi tar tag i det helt enkelt och därmed så skulle jag ju vilja introducera vår prisutdelare. Förlåt? Ska inte vi ta priserna först? Ja, precis. Mm. Det gör vi. Varsågod. Jag tror innan vi tar vår prisutdelare som står och stampar här i kanten så ska vi presentera vilka priser vi ska gå igenom. Det är nämligen så här att vi kommer dela ut priser i tre olika kategorier. Vi har Folkets röst, 1, 2 och 3. Och det är 518 röster som är lagda på våra digitala mässor. Där vet vi inte alls vilka, vem och hur som det har lagts. Men det är 518 röster som har lagts digitalt där helt. Och där kommer man få pris från Almi och Nyföretagarcentrum. Och sen är det Crescendot, prisutdelning AgTech Challenge. Där har juryn då tagit fram, enligt det som Helena precis presenterade, 1, 2 och 3. Och då är det ju det här, du kommer att få diplom, man kommer att få prischeckar och en blomma och folkets jubel naturligtvis. Det är det vi sitter och svettas för nu. Och sen har vi tre hedersomnämnanden och de kommer att få ett diplom. Och det är för användarnytta, hållbarhet och innovativitet. Och hur går det här till nu då? Jo,
prisceremonin. Vi kommer ha vår landshövding här som kommer sprätta ett kuvert. Det kommer läsas upp en motivering och ett namn. Då, den som hör sitt namn ska då naturligtvis inte sätta sig och gråta på plats, utan man ska glad och glunter hoppa fram hit snabbast möjligt. Eller? Man tar emot sitt pris. Man kan få svara på några frågor. Och sen går man tillbaka till sina platser. För annars kommer den här scenen inte få plats. Vi kommer helt enkelt inte få plats allihopa. Så, varsågod. Ska du presentera våran prisutdelare? Ja, en oerhört viktig roll i den här processen är ju vår prisutdelare. Och det är vi jätteglada att ha Östergötlands landshövding här, Carl Fredrik Graf. Välkommen på scenen. Då ska vi bara kolla. Yes, tänk att jag är lite teknisk också. Vi skulle bara vilja passa på att fråga också. Har du någon koppling till lantbruk och innovation? Du är ju bördig från Halland. Det är också ett stort lantbrukslän. Ja, kopplingen är väl närmast att jag är gift med min fru som är veterinär. Ja, det brukar man vara. Man brukar vara gift med. Just min fru är jag gift med. Men hon är i alla fall hästveterinär. Och så har vi 5 halvblod på gården och 1 islandshäst. Och islandshästen är min då. Så att ja, det är väl det närmaste jag kan komma. Men det låter bra. Det låter som du har en del koll där i alla fall. Ja. Men då gör vi så här att vi drar helt enkelt igång. Och så börjar vi med folkets röst helt enkelt. Folkets röst. Nu lite. Jag har ju inte fått läsa motiveringarna innan, så det här blir ett test för min del. Det är alltså vilka som har vunnit här, måste vi säga. Det är en väl förborgad hemlighet. Det är ju knappt någon som vet utom jurygruppen. Och vi börjar med tredje priset i folkets röst. Då är det så här att diplom för pristagare i hushållningssällskapet Agtech Challenge. Vi säger grattis till Östersjömusslor för akvaponi som har utsetts till pristagare i hushållningssällskapets tävling. Ni är berättigade till 3 timmars kostnadsfri affärsrådgivning från Almi. Välkommen fram. Ska vi se här. Jag fick 2 stycken. Skulle båda delas ut? Ja, det ska de göra. Det ska de göra. Mm. Det är sånt som jag brukar. Du får 2 stycken tavlor. Varma gratulationer till diplomet och till de fina insatserna. Stort grattis efter Sjömusslor. Det går bra. Folkets röst nummer 2. Då ska vi se vad det här diplomet går till. Nu måste jag träna lite på den tänkta uttalet här, tror jag. Så ska det vara. Tror jag. Grattis Feelgoofer 2.0 som har utsetts till pristagare i hushållningssällskapets tävling Agtech Challenge. Ni är också berättigade till 3 timmars kostnadsfri affärsrådgivning från Almi. Har vi någon mottagare här? Jajamensan. Du har nyföretagare 15 också. För 2. Och även nyföretagarcentrum gratulerar till den här priset. Varma gratulationer och lycka till med den fortsatta verksamheten. Det gör väl så kanske. Och nummer 1 i folkets röst. Nu är ni nyfikna. Då är det så här att vi säger grattis till, och nu behöver jag inte läsa för det är samma text på alla så jag säger bara namnet. Grattis till Heat Harvest. Välkommen fram. Och även ni får en check från Nyföretagarcentrum. De puttar fram dig, Moa. Ja, varsågoda och varma gratulationer. Det här, det var alltså folkets röst och då går vi in på egentligen den hårda delen av prisutdelningen ska man säga. Vi börjar med tredje priset i själva tävlingen Agtech Challenge. Och då är det dags att sprätta kuvert på sedvanligt sätt. Har ni ingen brevkniv i guld? Jag får väl ta min tumme. Tänk att få vara med om crescendot, va?
Ska vi se. Det var det vi sa innan när vi skulle kolla om vi hade en sprättare. Nu får jag göra det lite manuellt här. Ja, jag vet inte Kristina om det funkar, men jag är på väg här. Det är väldigt mycket klister på det här kuvertet. Det ska ju vara hemligt in i det sista. Landshövdingen är lite innovativ här i prisutdelningen. Då ska jag se här. Nu ringer de från media. Nyfikenheten är stor på alla håll. Tävlingsbidraget kan skapa högt värde och nytta för lantbrukaren. Genom teknisk basutveckling kan konceptet öka precisionen, minska resursbehovet, ge nya möjligheter och har stor förankring i det praktiska arbetet. Vinnaren av tredje pris är... Slurry Cedar. Varma gratulationer. Det kan nog vara någon som vill ta kort här nu så vi får liksom stå så här lite. Det kommer lite mer saker. Och sen så kommer det också... Det skrivs ju ut checkar fortfarande, men de brukar ofta vara ganska rejäla. Och det är det ju också, både till storlek och belopp. Varsågoda och ta hand om checken. Om du lämnar checken vidare ska du få mer grejer av mig. En stor närodlad blomma här också. Sen så ska vi väl ge en liten mick där med, ja. Precis. Slurry Cedar. Stort grattis. Tack så jättemycket. Myllning med precision kan man säga. Jajamän. Mm. Hur kom ni på det här? Det här var en idé som jag har klurat på bra länge, säkert 10 år. Jag är konventionell och ekologisk växtodlare och grisbonde. Då plöjer man ju vall då för att kunna ha höstrapp som är riktigt bra cashkropp ekologiskt. Men det finns aldrig någon fukt för att vallen plöjer vi mitt i sommaren och det regnar. Även om det regnar så hjälper inte det så mycket. Och eftersom jag ändå kör flytgödsel på fältet till den här rapsen så har jag alltid tänkt att vi måste kunna göra det här på något bättre vis. Vi måste ju kunna utnyttja fukten bara. Bara fukten i den här gödseln kan jag göra underverk om jag börjar räkna om det då från ton per hektar till motsvarar millimeter regn. Så kommer jag ju på att det här måste ju vara någonting. Och det där har jag alltid tänkt att lägga bak huvudet. Det där kommer jag ju inte kunna göra nu. För jag har precis tagit över driften på föräldragården. Det kanske inte riktigt var läge då att börja investera i en massa prylar och det ena med det tredje som ni förstår. Men jag skickade in på det här Arctic Challenge. Jag tänkte, varför inte? Jag bara skrev ordning. Jag gjorde det faktiskt från sängen innan jag gick och la mig. För min flickvän som jobbar på HR sa att det där har ju du tjatat och testat där. Så vi skrev på det och jag stod där och funderade, vad fan ska det heta? Ursäkta språket. Då var det Slurry Cedar och det var jag efteråt så här fruktansvärt nöjd med. Mm. Det är bra. Så det känns liksom skalbart. Oerhört skalbart. Vad skulle jag säga med det då? Det är en bra sak. Ja, det är fruktansvärt bra. Så det är idén. Och jag är fruktansvärt tacksam att jag kom vidare i Arctech. För utan Arctech hade den där idén varit kvar här inne. Och nu står det en pryl i min maskinhall som jag provar jättemycket grejer med. Jag förstår ju varför varje bonde inte bygger sina egna maskiner. Så att jag har lite att jobba på. Men vi har mycket bra och vi har löst jättemycket tack vare Alexia som har varit en grym stöttepelare i det här. Alltså riktigt grym. Så vi har mycket kvar att ge. Så att jag hoppas bara att jag tycker att framtiden är ljus och jag är väldigt tacksam för den här möjligheten. Tack så mycket. Ja, det är en innovation som kommer göra mycket nytta på svenska gårdar om ni lyckas att ta er vidare. Då är det dags att ta andra priset. Och den lilla innovationen som har hänt här är att vår landshövding har fått en kniv. Mm. Händer saker. Det visar hur resilient den här organisationen är som snabbt anpassar sig efter behoven.
blir det i vart fall lite snyggare kuvert. Så där, nu tror jag att jag ska kunna bryta mig in. Andra priset. Tävlingskonceptet kopplar samman digitalisering med livsmedelsproduktion genom att återvinna energi som annars går till spillo. Genom att återvinna energi som annars går till spillo kan mat produceras med modern teknik på nya breddgrader. Vinnare av andra pris är... Heat Harvest! Jag får en känsla av att när man både får folkets röst och juryns röst, då är det något som är väldigt bra. Vi ska väl vända den mot publiken, va? Här kommer en check också. Gratulerar. Så lämnar vi över det här också, motiveringen. Den kan vara rolig att ha. Det är Moa det. Ställer jag mig den här borta. Tränger mig ner. Det hänger ju verkligen på trenden med serverhallar i norr och tar tillvara energin. Det gör vi. Det här är ju en väldig potential alltså. Vilken potential ser ni i Heat Harvest då? Alltså för ett år sedan så fanns inte Containing Greens som företaget heter. Och på det här året har vi förstått att datacenter är ju det som händer hur mycket som helst med för just Norrbotten som vi är ifrån. Och all ny teknologi som kommer i Norrbotten så har vi förstått att vi är nog helt rätt i tiden för just det här. Ja, det är enorma energimängder som frigörs. Absolut. Mm. Vad blir nästa steg nu då? Ja, alltså vi pratade om det här lite innan vi åkte hit och vi kan inte riktigt prata om det, men vi men vi sa det att följ oss på sociala medier för det kommer hända sjukt mycket kommande månader. Vilka spännande kontakter ni har etablerat under det här året då? Absolut. Vilka var frågan? Ja, vilka? Ja, men vi har försökt att vi vill ju vara ett komplement, inte någonting som ska ta över en marknad som redan existerar, utan vi vill ju rikta oss mot kommuner. Så kommunerna har vi haft väldigt mycket samarbete med och kommer ha mer framåt. Ja, och serverhallarna. Och serverhallarna. Vi är era vänner. Absolut. Ja, det var ju en underbar cliffhanger som ni lämnade där, så nu måste vi följa det här företaget. Häng på sociala medier. Tack ska ni ha så mycket. Tack. Det går väldigt fort. Inte för fort nästan. Ja. Ja, då är det dags för höjdpunkten av crescendot, kan man säga så. Första pris. Kan vara dubbla trumvirvlar nu eller? Nu kommer jag att dra på det bara så du vet. Jag tar sats för att läsa upp motiveringen för första priset. Tävlingsbidraget kan skapa höga värden, har en innovativ höjd och utvecklingspotential. Genom att kombinera robotteknik och AI möjliggör bidraget odling för den medvetna konsumenten och är en värdig vinnare i AgTech Challenge 2021. Vinnaren är självkörande fältrobot. Gratulerar. Gratulerar. Ja. Det här blir spännande. Det blir mycket för dig att bära här. Men du får ingen dålig prischeck vill jag säga. Ni får nästan hjälpa mig lite på traven. Med pengarna?
Ja, kan vi ta det? Jag måste bara få berätta hur det gick till det här. Ni såg Erik Jonux, vår direktör på Ecobot, på filmen. Han sa till mig för någon vecka sedan: du Thomas, jag har tyvärr fått förhinder. Jag skulle jättegärna vilja åka. Kan du åka på fest? Ja, självklart, sa jag. Inga problem. Sen slutade jag lyssna. Sen fick jag en massa mejl så småningom ifrån att då var någonting det här med takttal. Och så sa jag det till Erik: du, takttal, är det aktuellt? Så, hur vet man det? Äsch, det är så otroligt många bra bidrag, säger jag. Det är ingen risk att vi vinner. Så håll en låg profil bara. Vi är ganska lika, du och jag. Det är ingen som kommer att märka någon skillnad. Det gick väl så där, kan man säga. Idén Ecobot är fantastisk. Ett stort tack då till vår grundare av Ecobot som heter Ulf Norbeck. Han klev av och sitter just nu i styrelsen. Han var direktör fram till i våras. Det är han som kläckte idén det här med att man kanske skulle ta och använda den senaste, häftigaste tekniken för att köra runt på ett fält och rensa ogräs. Det låter ju rätt så galet, men så insåg jag att det där är ju ganska häftigt ändå. Speciellt om man börjar titta efter hur en lantbrukare har idag. De lägger otroligt mycket pengar och tid på att fara runt. Så att vi har stått hemma i garaget och meckat i 3-4 år. Tills i år när det var dags, tack vare den här tävlingen rätt så mycket då, att ut i fält. Så det har vi gjort. Vi började i Västerås där vi hänger till vardags. Testade där, det var lite jobbigt. Sen brände vi ner till Almhaga som jag har jobbat med väldigt tajt i det här projektet. Och trampade runt i skånska myllan och lärde oss en väldig massa där hur det fungerar. Det är där vi har de största lökodlarna här i Sverige. Och sen avslutar vi faktiskt med att bränna ner till Holland, 140 mil. Totalt naiva inför vad som skulle vänta oss där. Och det gick helt fantastiskt. Förutom de små vita grejerna som var överallt i jorden. Och vi kunde inte fatta vad det där små vita för något. Ja, men snäckskal, sa de. Vad trodde ni? Det här är ju sjöbotten. Så vi har fått träna om vårt AI lite grann och även känna igen snäckskal. Det stod inte med på våran to-do-lista när vi åkte ner, kan jag säga. Det här har varit fantastiskt. Det är stort tack. Och inte minst till vår rådgivare, Oskar Hansson. Han försökte jag tjata hit också, men han hade också tyvärr förhinder. Han är ju Mr. Grönsak. Han är ingen ärtgärna, om man säger så. Nej, det är han som har lärt oss allt som är värt att veta om lök. Det finns rätt mycket att veta om lök. Och han har koll på det mesta. Inte minst hur vi ska tjäna pengar på det här. Han har varit en stor tillgång, naturligtvis. Och alla andra kamrater. Och gänget där hemma som har uträttat mirakel med den här mackapären. Tack! Vi ser till att du får med alla dina grejer och så sen. Blommor, ja, men det är mycket nu. Jag har två armar. Du kanske inte klarar att bära allt, tänkte vi. Vi ska du får hålla i det här. Du verkar hålla i stålarna. Ja. Jag är van att hålla i pengarna. Ja. Mm. Håll i pengarna. Alltså, du har ju berättat en hel del här om nu också i ditt takttal hur idén föddes och allting och sådär. Men ni satsar ju främst på lök och grönsaker rent generellt, vad jag förstår då. Ja, alltså grunden till det här då att vi ska utveckla en robot och sen fick vi lite dollars av Jordbruksverket. Tack. Ja. Och så sa vi, men ni måste göra något riktigt, riktigt svårt. Ta det absolut svåraste ni kan komma på. Ja, då tar vi lök, sa Ulf. Och det sa alla, det går aldrig. Men nu har vi visat att det går. Varför är just lök så svårt? Ja, den är väldigt skir och väldigt fin och det växer ogräs mitt emellan lökarna. Och där måste man alltså ner med millimeterprecision och peta. Och det är ganska svårt. Men det är den nya tekniken nu då som möjliggör att ni kan få den här precisionen. Exakt. Mm. Massor med kul teknik. Gillar man teknik så får ni komma och hälsa på. Men ni har ju kommit ganska långt med ert bolag redan och lansering av produkter och så. Men vad betyder segern för er då? Ja, för oss är det här, alltså det är som Erik sa där, alltså att det handlar mycket om att skapa ett brus och få publicitet. Och det har verkligen det här projektet gett oss en möjlighet att få komma ut och berätta om vad vi gör. Det är en sak att stå hemma i garaget och tycka och tro. Men att få komma ut och möta lantbrukare, få jobba ihop med andra, det är nummer ett. Ja, det håller jag med. Det lät jättekul. Hur går ni vidare nu då? Vad blir nästa steg för Ecobot? Nästa steg är att den sista april nästa år, då står vi med 5 robotar ute i fält. Mm. Ni hörde vad han sa, va? Kommer vi och tittar. Hur ska du fira segern då? Dina kollegor lämnar ju dig här. Ja, jag vet inte om jag ska ringa hem och berätta. Jag kanske tar det imorgon. Dra med sig checken. Och
Ah, det ska firas när vi kommer. Vi är ett tajt gäng och vi har uträttat mirakel verkligen i det här. Det är ett litet gäng. Och det här ska firas naturligtvis. Ja, fantastiskt roligt. Alltså, stort grattis från oss alla. Och en stor varm applåd. Mm. Ja, nu ska vi se om vi får med oss grejer. Vi ska få en blomsterkvast där också. Klarar du att ta med den? Vi tar rekvisitan efteråt här. Ja. Ja, fantastiskt. Vi har ju, är ju inte riktigt klara än med prisceremonin heller faktiskt. Utan vi har ju de här hedersnomineringarna kvar att dela ut. Och det har vi nämnt förut, men jag nämner det igen. Det är till tre olika bidrag som har prickat in de här kategorierna lite bättre. Och det som jurygrupperna har haft som bedömningskriterier. Och det är framförallt tre av de här då. Och det är användarnytta, hållbarhet och innovation. Och de här tre bidragen som får de här hedersnomineringarna, de har varit outstanding i just de här tre kategorierna. Så att då tar vi och delar ut dem. Mm. Kriteriet. Användarnytta är det där. Då är detta kriterie användarnytta. Det hörde ni. Och då går hedersomnämnandet till, ska det uttalas, Vatir. Vatir. Gratulerar. Ska vi köra någon fråga nu? Ja, vad blir nästa steg för dig då? Jag är i dialog med innovationskontoret på KTH där jag har varit student fram till i somras. Och även med två forskare som har kommit in i projektet under projektets gång. Och vi håller på att utveckla en sån här MVP, Minimum Viable Product, som vi vill få ut till kunder och testa såklart. Men vi är inte riktigt där än. Spännande. Mm. Jätteroligt. Tack så mycket. Stort grattis. Och lycka till. Det är spännande att följa. Mm. Då har vi fått hedersomnämnandet i kategori hållbarhet. Och det går till Östersjömusslor för akvaponi. Tävlingsbidraget kan genom sin idé utgöra modell för hållbara cirkulära livsmedelssystem kan skapas. Och vi har ju träffats förut. Välkommen tillbaka. Gratulerar. Det var andra vändan hit upp. Det måste betyda att det är en fantastisk innovation det här. Det tror vi faktiskt. Ja. Jo, vi tror det. Nej. Ja. Absolut. Vi vill gärna använda de musslor för vår akvaponianläggning så att vi kan skapa en bättre fiskmat. För fiskmaten är största utmaning för oss faktiskt. Så det är jättebra att vi har den. Tack så hemskt mycket. Mm. Vad blir nästa steg för er då? Har ni pratat om det? Skala upp. Mm. Ja, bli lite större. Vi har en pilotanläggning just nu. Men vi ska gärna exportera grönsaker till Holland. Jag kommer från Holland. Så vi kan skicka dem tillbaka i framtiden. Precis. Och det är idén. Låter bra. Mm-hmm. Utbyte. Vi fick dig, de fick. Ja, absolut. Okej, men jag är jättestolt. Tack så mycket. Mm. Tack så jättemycket. Mm. Och lycka till. Då går detta priset till det innovativ höjd som är tema på det här. Och nu jag gör lite olika varje gång för att ni ska bli lite förvånade. Jag läser först upp motiveringen denna gången.
Tävlingsbidraget har en hög innovativ höjd och den nya tekniken har potential att användas i maskinutvecklingen för flera lantbruksgrödor. FlexRow! Gratulerar. Vi såg det redan igår. Vi såg det här idag. Det här är ju också ett bidrag som är väldigt bondenära, kan man säga. Bondenära, ja. Precis. Och kan komma många lantbrukare till pass. Berätta lite mer om framtiden. Ja, vi jobbar, jag och min kollega som inte kunde vara med här idag, Gustav Näslund, han sitter i Ebbepark i Linköping och jobbar just nu. Jag har synd att han inte kunde vara med, men den här tekniken då, vi pratar med flera tillverkare just nu, men som sagt var, det är en flexibel teknik för många grödor och även för ogräsbekämpning. Och jag vet inte, Eva, du vill säga något? Det jag ser som, jag är agronom i botten, och just det här att vi behöver få en bättre ogräsbekämpning. Nu har vi nog fått ekobotten också. Men just det här med att ha ett flexibelt radavstånd, att vi gör sår utifrån grödans förutsättningar, hur de ska kunna gå och växa bättre i bredd, så att säga. För nu är det liksom 12,5 centimeter som gäller nästan. Men att vi har 25 centimeter, 48 eller vad som helst. Att man kan använda samma maskin. Och jag vill också tacka Per Fankelius för namnet FlexRow som har varit med lite där. Det här låter ju jättespännande. Vad blir det nästa steg nu då? Ja, vi jobbar med många applikationer på den här tekniken, ställdord. Men ett är faktiskt jordbruk, men vi jobbar på många spår just nu. Ni har fler än jordbruk alltså? Ja. Spännande, spännande. Då vågar jag inte berätta riktigt här. Ja, är det inte så? Det är väl det som visar på graden av innovation och lämplighet eller relevans, kan man säga. Kan vi nämna lite kort att vi är med på ett hörn på AgroSolar också här, och Kurt Hanssons projekt och samma teknik. Men ni ser en stor potential i det här och det låter ju jättekul. En varm applåd! Mm. Då passar vi på att tacka. Då har jag fullgjort det jag skulle göra. Vilket alldeles underbart jobb jag har, eller hur? Det måste vara jätteroligt. Och särskilt när man ser alla de innovationer som är i den gröna sektorn för närvarande. Det är ett väldigt driv, måste jag säga. Och det har ni all heder av alla som medverkat till detta. Tack ska ni ha. Tack för en eminent insats. Ja, med det tackar vi vår landshövding för prisutdelningen. Och jag skulle vilja lyfta alla våra tävlingsbidrag och alla våra pristagare. Alltså, vilken alla enorm höjd. Alla är ju vinnare också, måste vi säga. Det är verkligen inte bara de som har lyssnat om här. Imponerande. Det är så kul att se och så kul att försöka förstå och sätta sig in i allt detta. Det har varit en förmån för oss som har jobbat med frågan så länge. Och sen har vi nästa steg då. Då är vi framme vid nästa punkt. Mm. Det är ju den här lilla Mentimeter-undersökningen då. Vi hoppas ju att ni har varit inne här och skrivit ord. Vi ser att det har hänt jättemycket på tavlan här i alla fall. Och det här gör ju vi för att få lite input egentligen från en bred publik som är här idag, för som vi kan ta med oss för framtiden och vi räknar med en fortsättning på det här helt enkelt. Vad ska vi säga om orden som har dykt upp här, Bo, tycker du? Ja, så tittar man på spridningen här och vad som står så blir man ju inte minst sagt imponerad. Men det är ju lite mer mitten där, uppmärksamhet, innovation, nätverkande, framtid, innovativitet, hållbart, framåtsyftande, framtidstro, möjligheter, konkurrenskraft. Det är många fina ord som står där uppe. Nu läggs det in för fullt, förstår jag, i och med att det dansar bakom oss. Ja.
Ja, det här är ju jätteintressant just vad man kopplar till AgTech Challenge. Och vi har ju förstått från många håll att det här har betytt enormt mycket, inte bara för bidragen här utan även för andra. Och vi tror ju att det här, just som många också har nämnt, att det faktiskt lockar ut de här innovationerna. Alltså, jag har varit runt och sett fantastiska saker på gårdar i verkstäder och på maskiner där lantbrukare har löst problem väldigt praktiskt. Så jag är inte alls förvånad över den här innovationskraften i branschen. Men att just belysa dem och locka ut dem ur de här garagen och verkstäderna är ju oerhört viktiga. Oerhört viktigt, och det är det vi vill göra. Och nu ser jag här att vi nästa fråga också har dykt upp som ni skulle svara på. Och det ser ju överväldigande ut, måste jag säga. Resultat av det. Vi kunde ju inte önskat oss bättre. Nej, och det är fler som tickar in där som svarar på fråga två också nu. Noterat att det är två frågor, va? Mm. Titta. 13, 15 stycken har förstått det. 16. Det är lite kreativ höjd här också. Ja. Nej, men som sagt, AgTech Challenge 2.0, det blir väl det som vi får jobba vidare mot. Och vi har ju diskuterat lite här. Men Cecilia, hur ska de kunna utmana de här bidragen vi har fått in nu? Ja, det blir svårt. Det blir svårt. Hur ska de trumfa det? Eller vad säger ni där ute? Kan de göra det? Tror ni vi har den innovativa kraften? Jag tror ju också att många som har sett det här får andra idéer och spin-offer på den här innovationskraften. Och just att se vad som kan vara möjligt faktiskt att göra. Och att det är oerhört, att det är en oerhört viktig roll för den här tävlingen också. Ja. Men de här orden som tickar fram och fråga två här, det är ju en mycket bra sammanfattning på en spännande och, jag måste säga, ja, ordmålet när det växer fram. Man kan ju inte annat bli lite rörd nästan av vad som står där. Jag vet inte, den ligger inte uppe nu. Nu ligger frågan. Nu kommer ordmålet här. Men som sagt, det är någonting som vi kan ta med oss i arbetet framöver. Och använda på många olika sätt, det tror jag. Vad har vi våran fråga två då? Ja, igen menar du. Ja, så får vi se vad som står där. 29 stycken. 29-0. Ja. Det kallas utklassningsseger, tycker jag. Oavsett sport. Så vilket resultat vi har då? Vilket gensvar? Stort tack alla ni som har fyllt i Menti. Det har ju verkligen varit kul att få se vad som händer. Jag tycker det här sänder en väldigt tydlig signal. 29-0, det är utklassning. Det är, jag vet inte, det är överkörning. Eller vad man ska kalla på det. Så det sänder ju en signal till oss. Hur vi ska tänka och tycka. Vad vi har gjort. Och jag hoppas vi sänder en tydlig signal till Jordbruksverket, till Kristina. Vad vi tycker. Jag vill inflika bara också att du sa där att hur ska vi hitta ännu bättre bidrag. Men alltså man brukar säga så här, man måste göra någonting tre gånger minst. Tredje gången blir alltid bäst. Så att det tycker jag, det kan vi ändå sikta på. Men jag tycker vi rullar över bollen till Jordbruksverket för gång två i alla fall. Så kör vi omstart, va? Men innan vi går vidare och... så skulle jag vilja tacka. Ska du börja? Ja, precis. Vi har ju alltså haft också ett stort antal följare på nätet också som har följt det här. 200 personer ungefär som har följt till och från. Och det får vi säga är väldigt, väldigt bra. Så det är jätteroligt. Vi har inte så väldigt mycket mer att bjuda på idag. Vi kommer sy ihop säcken här nu. Men det är efteråt här så kommer det en presskonferens och då stannar alla bidrag stannar kvar här för fotografering. Och har vi press här så kan man prata med Lisbeth. Var är du, Lisbeth? Där har vi dig. Där sitter Lisbeth. Pressansvarig. Och det bjuds på mingel där ute och glöm inte era goodiebags. Det är väl någonting som vi vill skicka med på färden här. Och alla tävlingsbidrag som har vunnit ska jag så fram hit nu efteråt när vi börjar springa åt alla håll och kanter. Mm. Ja, då. Vilken dag vi har haft här nu. Vilken eftermiddag vi har haft. Vad roligt det har varit att få se och ta del av alla dessa fantastiska tävlingsbidrag, innovationer. Det har varit en förmån att få vara en del av detta, tycker jag. Det har varit jättekul. Så tack alla ni som har vart med och deltagit och skapat AgTech Challenge. Och varmt grattis till alla som har vunnit. Jag tycker vi innan vi skiljs åt och vi tar sista orden så tar vi en riktigt stor varm applåd för alla som varit med.
Så ett varmt och stort och hjärtligt tack till alla som gjorde Agtech Challenge möjligt. Och till den fantastiska succé som det faktiskt har blivit. Och så var det ju jädra tur att vi fick träffas på slutet här allihopa. Vi slapp ett digital prisutdelning. Det hade varit... Vi är färdiga med det nu. Kass, vad det varit. Så tack till alla er som är här. Tack till alla er som är med på nätet. Och Niklas. Jag tycker vi ska ge Niklas. Var har vi Niklas? Jag ser inte ens Niklas. Projekt. Niklas Bengtsson. Han är ju pappa till det här. Det är han som har skickat in idén till Jordbruksverket. Och han är ute och jobbar. Ja. Men till Niklas ska vi också ge skänka en tanke. Vi kan ge honom också en varm applåd för detta, tycker jag. Ja, kommer. Lugn. Och sist, men inte minst, ett stort tack till vår egen Ulla som har gjort allt det här jobbet. Som har varit projektledare för det här. Började lite fysiskt, men sen blev det bara digitalt. Och vi fick ställa om, och vi fick ställa om, och vi fick ställa in. Och du har gjort det här fantastiskt bra, Ulla. Du har gjort det riktigt, riktigt bra. Du som person och det allt du har ställt upp och gjort har blivit riktigt, riktigt bra. Ta med dig det. Stort tack för allt du har gjort. Och en välförtjänt blomma och en välförtjänt varm applåd till Ulla. Varsågod. Nu kom ni till oss. Ja, nu har vi Niklas här ju. Vi tackade dig så varmt och mycket med applåder och grejer här, men då hittar vi inte dig. Så vi får ta omstart här, för nu har vi Niklas här. Så har Ulla något avslutande ord att säga? Inte? Så tackar då Cecilia och jag för det här. Eller? Ja, tack så jättemycket. Därmed anser vi att Agtech Challenge-premiären 2021 är avslutad. Tack för oss. Mm. Då blir det mingel och goodiebags där ute. Varsågoda.